the search of random games. Yes, search. Hoppas vi får en sån här typ kille som typ kommer ihåg när vi körde med en kille typ som körde Warwick och typ helbild. Ja, Warwick topp. Ja, han körde AD. Han typ rafsade ner hela deras HP och sen typ... Ja. Ja, helbild. One-we-one hade typ Jace och Lissandra en gång. Eller one-we-two, det blir det. Fan, vad fan? LOL! Åh, ja. Nej, det är inte så hemskt att gå support. Ska jag köra blitzcrank då? Jag vill fan köra blitzcrank. Vad går han? Lugnar. Nej, inte Chaco. Nej, inte Chaco. Nej. Nej. Det är så anime säger det i loading screen också. Nej. Eller ingen tycker om honom. Jag har bra kör Veigar djungeln lite motto. Eller hur? Honk. Kör du toppen superior bara picka någon random. Jag ska honka. Which leaves Warwick with me, alltså. Vad ska jag köra? T-Bation. Eller så kör jag Ludwig Draven. Kör mid. Eller så kör jag Estrel för Bison och Type A Assassin. Jaha. Så jag kör mid. Jo. Så det kanske där. Jag ska köra någon support tänkte jag bara. Nej, Blitzcrank kan alltid bra. Det är sant. Blitzcrank funkar det bara aldrig köpt pillet där jag. Han funkar med, ja jag vet. Blitzcrank Garen är dock bäst. Ja. Karlsson, har du skin på eller? Express, ska du köra med mig sån? TPS kanske vi kör. Jag har inte typ se vilken champ jag vill köra. Jag vet inte vad som är bra för känns så. DPQ. Det kändes random exhaust bara. Everybody sing the song, do da woo da when everybody sing the song, oh, they do da they. Suger du en tjej? Lux! Nej, inte han. Inte den. Inte det. Inte till det. Tipper jag nu då, ja. Nej, vi bara... Lissandra, gör du vänta? Ja, gör du det? Eller... Lund, vi bara pekar på att du kommer dö. Och ska vi... Jag vet inte, det regnar bakom dig. Vi ska klina upp Karlsson efteråt. Va? Headhunter Nidale alltså. Ingen flasher där jag. Fuckar du Nidale? Killar du? Fuckar Nidale? Vad ska hon göra? Ett skit! Dra väl toppa iväg. Ja, för det hinner hon ju. Du, om man ska, vad heter det, facea rätt direction då också, Karlsson. One direction. Du lyssnar på dem, jag är en idiot. Tyst väl. Nej, det gör jag inte. Guys, calm down, I don't. You do. No. That's what's make you beautiful. Om vi inte hade kört Lissandra så hade vi inte haft en enda tjej i laget. Fast vet du dock inte vad Blitzcrank är för kön, va? Det vet vi också inte. Nej. Det kan vara tjej eller vad? Det kan vara en... Om vi inte hade haft tranderna hade de haft bara tjejer. Ja. Skriv det i chatten. Ah, Simon är inte ens en tjej, han är fan en hamster. Eller en råtta. Eller en fitta. Jag skulle köra Diana, jag var nu.
Ja, man kan typ se det skrivet, han bara shh, man, no, you shut up. Men det är lugnt. Timo har den där skin liksom går så här i skogen så här, we must be quiet, så bara, shh, och sen bara regga, bara, sorry, kill you. Ah, fan vad nice att vi hade regnare istället. På regasia! Så jävla bra är den videon. Ja. Ah, Trondel. Lion Lane Police. Someone called the Lion Lane Police. Wee wee wee. Hade varit snyggare om, vet du, majsan hade varit bak där min plats är. Egentligen, för då hade, vet du, bilden gått ihop så här då. Eller hur? Det är faktiskt min rygg som är den. Ja. Eller hur man säger majsans rygg såhär. Bröten. Den pokas. Känn den brötna ryggen. Känn den brutna ryggen. Oh god. Det ser ut som Lissandras hand är min sån röda stolpe. Eller hur? Dugg. Eller hur? Du håller på att slår mig. Donk. Donk. Oh, jag är GG, men vi möter Gold Sniper XD. Han kör ju Nidalee och det är faktiskt en sniper för dem. Så, nu ska jag få det här gamet igång. I go go. 3, 2, 1, 0. Det är så kul att se alla mig sån. Ja, hjärt dut för lols. Kul att se då. Jag kommer köra APHP. OP APHP känn. Så där så att när du lägger skjuten. Jag vill köra inte lovar sig all den där. Okej. Okay. Det är ingen roligt att köra auto attack alltså då. Bara dör man. Grönne slår ju tank. Ja, kul att se all auto attack. Vi vill hooka Nidalee. Du ska jag inte. Vi kan hooka Quinn också. Vi kan hooka allting. Det som är nice är att om vi hookar Quinn, då kan inte Nidalee liksom. Du kan inte typ hoppa in och förstöra allting. Vi är nu. Vi har en root och vi har en pull. Men det gör vi då. Jolla. Okay. Invade. Vad Karlsson, tar du din root då eller? Vad ska vi invada? Ja, du ska ruta. Jag pullar så rutar du. Jag pular så rutar du. Yes, när går vi då? Nej, man brukar gå 1.40 eller någonting va? Ja. Skriver 1.36 för det var det brukar vara. Det är nu man ska göra så här liksom bara blind pullar där jag över. Ja, då missar man och så failar det hela invaden. Ja. Eller så träffar man och då är det OP. Träffar man och då bara liksom alla bara hur dör dör och skriver att man moddar. För det gör man. 4 1 0. Hette? Nej. Emet. Hockar du? Nej. Ah, oj, den gör det lite då. Men var är Lux då? Honk. Hon är så död. Honk. Nej! Flasha någonting. Nej, jag kan inte. Så död. LOL! Help me, Red. Okej, nu jag är snål idag. Okej, Gustav får inte jävla göra. Jävlar vad ägde. Det där måste ha varit på sekunden alltså. Ja, det måste ha varit något sånt. Men smite inte och ringer. Kör dem, jag hookar. Syka!
Formo. Blarg. Skriv det. Blarg. Eller... Nej, jag vågar fan inte. Okej, nu har vi en knock-up. Då är det bara högt. Nej, man. Nej, so close. Lol no. Höll du på att dö med en sån? Nej. Not even close. Brain, du puller dig och... Nej, jag spelar dåligt. Bad play emo. Jag tror jag vill ha en ward här bak faktiskt, för jag känner att vi kommer att pusha hela tiden och då kan de typ utnyttja den här tri-bush. Det är mycket, det är sant. Jag ska låta dem inte få så mycket push längre. Då kan vi hooka bättre. Nej, men med blitzcrank så vet du, ska man ju typ bara gå fram och typ vara i busken och typ... Man ska det roliga med blitzcrank är att man ska visa sig att man är i busken, för då blir de rädda och paranoida hela tiden, så de kommer inte nära den. Det är fan sant. Då kan man utnyttja det. Dammit! 0 AP. Vad är det för bullshit? Det är det som är roligt. Shit är det. Med supporten i Dalet, hennes spjut gör ju inget damage. Det som liksom är typ hennes huvudnummer. Utom om man heter Dalman. Ja, det... För då har han sina runor. Nu kan du gå in i busken. Okej, han satt en vård där. Ja, lite jobbig. Göra så mycket där. Nej. Kolla. Vi får göra de här OP-taktikerna lite senare sådana grejer. Så nu typ springer fram, och så bara knock-upar och så hookar det senare liksom. Mm. Jag vet inte om jag ska be någon kvar ett tag till. Du skulle kunna be om du vill, men det kan, du kan stå halvfrägga. Men stå inom experience bara. Ah, jag kan inte få in den basic attacken. I don't understand this. The game is bugged, I tell you. I Smorg. Can't even last it. Queen farmer, vad som helst. Smorg! Noob, no skill. Skriv smorg. You only have luck. You only have luck once. You only luck once. Vänta. Nej, jag skriver inte i all chat. Lova damage, han tar nästan halva livet i minions. Nej. Fy vad kul. Okej, jag kommer köra nu när Renga kommer. Super HP, AP-tjän. Super HP, AP-tjän. Känn dig sugit, Lux. Nej! What the fuck, vad var det där för superattack? Megattacken of Doom. Mega attack of Doom. Fucking ass! What the fuck? No. I'm so mad. So bad, I'm Rengar. Team Olo. Vad är du? Vad gör du? Nu dör han dock. Nej. Team Olo. Det gör du. Noll. Har ulti nu. Okej, hon hade nog lagg tror jag. Ja. Ah. Poor girl. Har du ulti sådär? Yes. Jag har. Aha. Det är bra. Skrik bara. Jag tror hon sa det där till Quinn.
Sen... Ja, det tror jag också. Och så kan jag skriva chat. Jag skrev i chat, ja. Jag går i den här, Ludvig. Så. Nu kommer spjutet. Nej. Jag står och skrattar runt tiden. En, två... Nej, och typ lägger det där så kommer alla minions in i busken. Man behöver inte ens dodgea ni där i spjutet. Jaha, jag trodde Rengar skulle komma. Jag tror deras, jag står och stenar på att deras Lux AFK. Så jag skulle kunna gå och roama lite. Ja, men det där såg de jävla dålig. Myson har en ward. Han svamp. Inga wards. Och det var en sån, ja! Sugen på döda någonting? Mm. Ja, inte ultidock. Men det ska väl fixa sig. Vad gör han? Vi tar... Bara kör på han, kör på han. Oh. Ah, jävlar! Irriterande du ska vara, jävla... Cougar. Nej. Var är den? Ja, vänta, snälla du. Banonin är sår och stora. Nej! Här är han. Där har han stått. Där är han. Okej. Vänta. Jag håller på att gå in igen. Ni kommer att mig. Ja, den snart igen. jag skulle kunna shielda dig, Karlsson. Om du går hoppa in. Gjort. Do it. Do it. Nu. Jag får assist. Jag får assist. Så vart. Jag kommer Lux. Nej. Nästan. Karlsson. Close. Så coolt var det. Jag skulle vilja göra min knock-up nu. Kör. Oj, det jag vill inte ha. Rengar. Save the blue for me. Can I get blue? Du har ett låtväxt som man slår med såna där saker. Har de ens en djungler? Oh no, Rengar! No! Rengar, no! Han dödade ju saken, Rengar! Eller? Ja, men du... Han kunde ha vänt. Ja, du stack. Där kommer han. Så springer han ditåt. Jag möter upp. Jag måste inte lära ta honom. Jävla vidare alltså! Ja. Will his room? Yes, he will of doom. SS Lux. Gå in här. Kan du hocka? Jag vet inte vad jag hockar på. Fitta. GG Telekom. Okej. Oh.
snidda lite så. Skratta på Alex. Ja, där sitter en svamp som ni ser. Han bara, jag behöver inte köpa några wards. De går in i min svampa istället. Ja, GG. Nej. Jag får gärna sitta och farma. Jag försökte anta att de skulle hoppa dit så jag siktade inte rakt på henne. Jävlar! Nej! Jösses, vi fick den. Ja, just det, var den pink också. Jag trodde vi fick den vanligtvis. GG Telekom! Deras... Har någon sett deras tröndel? Nej. Ah, krafk. Vad tråkigt. Ja, han har pentat this game. Jag hade ju silensat henne! Det är lugnt. Ja, jag vet. Men ändå. Men såg du inte jag ultade henne och så flashade hon? Ja, nej, det är typ bug random. Jag tror inte silensen är så länge. Okej. Okay. Åh, vad snyggt! The hook! När jag kommer hit så kan du ge mig attack speed. Kommer jag att ni kan skrika på ulti också så att... Ja. Eller tower dive ulti. Det går ju. Jag får assist på det. Du får tower eller? Ja. Får attack speed av min W. Mm. Ja, jag ber nu. Ja, här kommer en. Okej, okay. Jag tror du dör. Tyvärr. Nej! Nej! Jag fick min flash precis där! Oj, vad fan. Jag kan komma flash. Nej. Nå flash. Hej. Okej, nice. Så att du kan. Ja. Nej, det var ändå bra. Just att dog, men jag fick en extra kill. Det är värt det. Det är värt det. Jag fick assist, så att... För mig blir det värt. Det är jobbigt. Vet ni, min flash kom precis upp när jag dog. Hur jobbigt är inte det? Ja, men det är lite surt. Plus att Timo, han använde sin flash också. Åh, Rengar, vill du ha farm? Nej! Jag tror inte det. Kommer bort, ja. Gör det. Den kan ha ward. Äsch, då kör vi då. Är det donkar in eller? Hur många torn? Ah, den där dreten. Åh, vad snyggt! Hej, kolla deras blåbuff uppe i Karlsson. Jo. Jag inget torn här så jag behöver hjälp. Okej, okay, jag kommer banan. Banan? Nej, du har... Han går inte ens på torn. Nej, vänta, vi kör lite så inte kommer någon. Alltså det där är ju, alltså det, jag förstår inte vad du känner att du vinner på att göra sådär. Bara att hucka iväg och låta dem få mer HP. Inte för att jag förlorar så mycket på det, men det är liksom ingen anledning. Det är liksom sämst. You get to enjoy the little things. Nej! Team SS. Hey Lux! Ah! I can't get there! Haha! Jag dör ändå. That ult! Surprise, motherfucker!
Lux är inte ultimate. Kolla nu, flashhooken. Nej men vad fan? Nej vad fan? Vi fick inte. Det är ingen sorts TP åt höger, fast den i väggen. Du är säker på det här. Nej, jag kan inte aktivera den, jag var cagead. Vad fan är det för skit? Okej. Brutna... brank. Var nu en brank, men... Är du brankad? Nu har jag hållit upp igen. Nej, jag fick inte råd. Den här drängaren såhär... Gör någon draken kanske? Jag chillar på 30 kronor. Nej, men så. Yes. Han slår. Nej, dör. Svampar of doom. Ja, men jävlar. Där är han. Snyggt. Nej. Hur mycket folk, tack. Men Karlsson, det var värt det, för det var Timo. Det var Timo. Jävlar! Där ska det ju verkligen stå folk också. Jo. Jag har inte fått komma ut och vårda överhuvudtaget. För fan wards. Okej, jag har ulti uppe så jag tänker rädda Ludvig om det. Hur träffade den där, får jag fråga? Den var ju helt klart bredvid. Vad gör du, Rengar? Är det hjälp till? Halping. Nej, du fick assist på den också. Finally I can ward. Nej, vad fan gjorde jag? Gustav får köpa Oracle sen efter det. Ja, ah, Timo, lugn nu Timo. Så vi inte går in i svampar hela tiden. Mm. Han full AP eller? Nej, kört random build. Jävla vad äcklig ändå. What? Alla ska ta honom. Ja, vi vill nog köra Vinci, det är en hel lag som kommer att stå nu. Worth Timo. Eller hur? Det är riktiga såhär ballongpinnar han kör med. Eller hur? Jag kan se framför i Siv HDs video där han typ slår på sina skärmar såhär Spears, heal och så bara bom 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 bom. Rengar tog våran blå gej. Vad är det du tar? Och så kör han det. Vad? Ludvig kommer om nog, för de är borta här. Yes, jag ses. Börsar han? Yes, då kör vi go gil, go. Go. Jag har ulti. Får en intrest. Aj, den träffade då den. Då måste vi läsa dem med såhär. Då måste vi ta med i stream highlight. Strålt underbart, fin. Vacker. Så vacker. Ja, vi vill hooka någonting. Vet du vad man gör då? Hooka. Hooka.
you on the far side. Jag kommer! För sent dock. Titta vilka snygg saker. Gustav, vänta! Flashade du? Nej! Vad fan gör du? Fuck! What was that? What the fuck? Let's give no hacks. No. Aj, jävla torn tycker om att mobba mig. Tio personer den här lissarden. Vänta. Det är ingen av er som har Aegis eller tänker bygga hans. Ja. Take it. Fast jag gjorde ännu ingen damage på en still. Jag vill inte stå i närheten av någon. Lux kan ju typ blåsa bort mig. Lux har typ bara Rabadon, ser. Blir Lux hookad så borde hon dö. Ingen defense typ. Eller vad gör den då? Den gör lite defense. Den ger magic resist. Magic resist. Det är ju bra. För att det är inte bra. Ja, det kan ju så mycket kills eller något. Hon är död. Ah! Nej! Jag är död. Oh shit, man. Wait. Bye, I got. How to avoid hacks, bye, goat. Fixes everything. Jag tar topp när jag spawnar. Egentligen vet man vad man ska göra. Why not TP? Varför ultan? Well, hur fick jag den? Det var värd ulti. Oh, den där gör mycket ont. Det där var nog den mest sämsta koordinerade teamfight. Vi typ, jaha, ska jag göra någonting? Och typ, alla typ, okej. Nej, känn du blev snurrad. Det är en standard normal game. Egentligen så är den här matchen ganska jämn. Så tar vi inhibitor. Vi gör det typ bra ifrån oss. Jag tar inhibitor. Finish, please! Akta dig! Close to be close. Backa. Split push Lissandra. OP tactics of doom. Ludvig tar blå. Men jag har antagit den. Jag typ lämnat lite creep. Det är fortfarande där. Då kan vi döda vad du vill. Okej. För jag tror inte de vill ha den så, för det var jättelänge sedan jag lämnade. Det är ingen som har köpt Aegis. Nej! Det är ingen som har köpt Aegis. Du var halvvägs ifrån att börja. Jag är på väg mot det. Okej, okay, nevermind. Den. Det är nog jag gör. Va? Alltså man kan... Jag var fan drar kring bara... Va? Vad gör jag? Stopp och sätt i Lux, komma här. Bara topp. Jag kan pusha topp. Teleport känn, det är det TP jag känner, egentligen. TP känn? Något TP jag känner? Eller hur? TP känn? Kör Gustav! I bought the skin. Den skinnen var ju coolt nu. Jag vet. Så de är klubbar.
Ballong. Alltså känner så nice av lager, liksom känner upp blitzkrank. Det är sån här äcklig. Det är champ som man liksom har, man har, nej men lol. Övan. Men egentligen, hur kunde de inte ha surrendrat tidigare? Jag vet inte. Nog vidare. Liksom bara surrender please. Ja, ja. Seems illegott. That trundle alltså. Oh god, the chat is going. Han köpte saker och sen DC han. Bra! Duktig. Han köpte saker sen kände han efter så jag bara, nej fan, jag klarar inte ett game till. Sjö, sjö, sjö. Vad var det där? Du klämmer ut det sista man har. Åh gud, vad fan. Majso fick du med det där på streamen. Ja, vad? Har du streamat just nu? Ja. Ja. Nej, vi får gärna trollvideo för det här gamet. Jo, ja, Majso skickar en.